السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مينا دير بابا سيسكون. Har du någon gång sagt till din son, din dotter, din lillebror, din kusin, något barn som du är ansvarig för att utföra saker och ting och de inte har lytt dig? Hur känns det för dig? Hur känns det inom dig själv? Vad vill du göra? Då in kanske mobiltelefonen, då in PlayStation, då in saker och ting som kan verkligen få dem att påverkas. Subhanallah. Ärad vara Allah subhanahu wa ta'ala. Och till honom tillhör det bästa exemplet. Allah subhanahu wa ta'ala beordrar oss ständigt om saker och ting som vi ska göra. Och vi lyder inte honom. Vi lyssnar inte på honom. Vi gör inte som han subhanahu wa ta'ala vill. Hur förväntar vi oss att han ska ge oss det vi vill? Mina dyrbara syskon, lyd Allah subhanahu wa ta'ala. Lyssna på Allah subhanahu wa ta'ala. Så kommer du se, ditt liv kommer ändras radikalt. Assalamu alaikum.